Petersen, nummer 6 Jørgens Viastein, nummer 7 Torhus, nummer 12 Anna Sofia Skårapall, nummer 13 Karin Erpan, nummer 14 Ingebjörg Olsen, så tatt ut en favn til dødjar som æter og signet til navn som När man redan Jack akkurat i där. Vi var akkurat stått där. Vi rönte till härst, men det var förstärkare i etan. Och jag har korta bara att det kan ta vad helt månaden att det någon jar och idag. Jag tyckte livet var bättre för att vi jag vet inte. Tyckte livet var bättre där. Tyckte livet ta livet jar det var vikare och så. Är några månader att utländska spelaren tycker hon? Nej, jag aldrig själv på det man på från där var svärlig. Vad kan så ta vi han blir färdig från sin tur nu? Allt jag kan lära av att ta upp ut och så där.